God morgon från Paretodesken, det är fredagen den 7 oktober. Igår kom det statistik på en ökande takt av arbetslöshet i USA och således tecken på en svagare konjunktur. Det gav initialt en positiv reaktion på börsen men sen vände det ner under kvällen i USA. S&P stängde ner 1%, Dow Jones ner 1,15 och Nasdaq cirka 0,7% ner. Chip-tillverkaren AMD rapporterade efter stängning i USA igår. Omsättningen kom in bra bit under förväntningarna och aktien handlades ner 4% i efterhand. Handeln. Detta ser man ju då som ett tecken på en topp av de senare, senaste årens PC-boom. Uh, största rörelserna såg vi överlag dock inom cannabissektorn i USA, där sektorn steg med cirka 34 procent igår efter att uh, Joe Biden fortsatt uh, kommenter kommenterat kring avkriminaliseringsspåret och bett om en granskning av substansens uh, kontrollerade status i USA. Uh, på kryptosidan gick en av de större börserna, Binance, ut och informerade om en hack av deras nätverk där ett värde på 100 miljoner USD tros ha stulits. Och uh, ytterligare nyheter på betting sidan i USA kring Draftkings uh, som är bettingplattform och de handlades upp nästan 9% i efterhanden i USA efter rykten kring ett exklusivt samarbete mellan dem och ISPN där livesändningar kan komma att integreras med betting odds äh, i skärmen. Äh, så det är spännande. Och på det spåret Georg Gatling, bettinganalytiker hos oss. Äh, på morgonmötet har vi diskuterat Betsson idag. De kom med en <coughs> omvänd igår. Äh, vad, hur tycker du att det ser ut? Uh, nej, men det är en... Uh... Väldigt stark eh, omvälvningshörning slår ju både våra och marknads eh, estimat eh, mm. både på topline men framförallt på, på marginalsidan. Eh, de har ju gått ut och sagt liksom att eh, anledningen till den, den starka aktiviteten är att eh, både CESA och Lattam går väldigt bra. Mm. Eh, I Lattam är de ju mer tiltade mot, mot sport och det är ju den eh, regionen då som kanske har varit den snabbast växande regionen för Betsson senaste kvartalen. Uh, och sen också att uh, fotbollsligorna har börjat tidigare nu i Q3 än vad de brukar göra i och med att vi har ett VM som, yeah. som, kommer, i, som kommer i Q4. Mm. Den här effekten kommer vi se i, i Q1 också där uh, en del matcher flyttas, flyttas mm. dit. Uh, men på, på marginalsidan så är det ju svårare att säga varför, varför de slog. Vi tror att det är både liksom en, en kombination kanske av att bruttomarginalen är, är högre än marknaden har förväntat sig. Man har ju inte lanserat i, i Holland till exempel mm. så det är en liten effekt på betting duties spelskatter som då slår på, på, på bruttomarginalen. Eh, och sen tror vi också att marknaden kanske har varit lite väl aggressiva i estimat för, för marknadsföring i och med då att man inte har lanserat i, i Holland, man har inte lanserat i Ontario då, till exempel. Eh, så, så vi tror att det är liksom drivarna. Det här är ju återigen, återigen ett väldigt starkt kvartal för Betsson, tredje kvartalet i rad när man, där ja. man nu slår marknadsestimat och mm. eh, i Q2 var det en ganska kraftig bit och nu ser vi en ännu kraftigare sådan i, i Q3. Så överlag mm. väldigt, väldigt bra momentum i, i den affären. Mm. Spännande. På Stockholmsbörsen under gårdagen såg vi tydlig rekyl i många bolag. Castellum stängde upp 12% efter en blockaffär där Roger Akelius köpte Castellum för cirka 4,6 miljarder av Rutger Arnhult. Andra bolag som varit omtalade på sistone och handlade starkt är Trade Doubler, upp 10%, Biko Group upp 10% och även Sinch som handlades upp 4,7%. Här på morgonen handlas asiatiska börserna svagt. Nikkei är ner 0,64 och Hangseng är ner närmare 1,4 procent. Även Stockholmsbörsen indikerar en negativ öppning här vid 8.30-tiden kring 0,5 procent ner. Dagens fokus ligger på amerikanska jobbsiffror. Där kommer det ju non-farm payroll ut under dagen och det kommer ja, ligga mycket fokus på det under dagen här. Det var allt för idag. Trevlig helg!